Ai đi bro sợ. Hur går det för dig där bakom? De chattar det här. Vad ska du göra till dem? Ja, jag lyssnar faktiskt inte. Jag kan börja lyssna nu. Ô, chú khỏe không nhìn cậu? Đây. Chú khỏe ha? Đi rồi, hai rồi. Dạ, cô chú ăn tiên này. Để ổn xin giống người ta, đòi chết à. Ja, de pratar om den här. Den här elektriska cigaretten. Fråga om jag var reseledare. Han frågade om jag hade annat med. Så där, 5 gånger 4